God dag, min herre. Får jeg ønske det samme? Dieu vous garde, monsieur. Et vous aussi, votre serviteur. Mm. Min systerdotter ber er stiga på, om hon är målet för ett besök. Mm, det var nog henne jag hade i åtanke när jag ställde stegen hit, ja. Försök med benen, unge man. Få dem i rörelse. Ja, mina ben ska jag nog klara av. Men vad ni menar vet jag inte om jag är klar över. Jag menar, gå på. Träd in. Ja, jag ska både gå och träda in, men jag blev visst förekommen. Fan också! Sköna, oförlikneliga dam. Må himlen regna ambra över er. Det där var inte kattskit, inte. Regna ambra, ska vi komma ihåg. Min fröken, mitt ärende har bara röst för ert lyhörda och huldrika öra. Ambra? Huldrika? Lyhörda? Var vänliga och lämna oss ensamma. Ensamma? Vad fan också? Räck mig er hand. Ta emot min hyllning och min ringa tjänst, min fröken. Vad heter ni? Cesario. Skönaste förstinna, er tjänare. Min tjänare? I en sorglig värld där hyckleri får namn av artighet. Ni är Orsinos tjänare. Och han? Är er. Alltså måste jag, er tjänares tjänare, bli er tjänare. Han är som luft för mig. Jag såg hellre hans hjärta tomt än uppfyllt av mig. Fan också. Är snål. Jag kommer för att få se er väcka en vänlig tanke. Min herre, jag bad er att slippa höra mer om honom. Men om ni har någon annan bön på hjärtat så vill jag mycket hellre höra den än sfärernas musik. Jävlar, jävlar! Käraste fröken. Min vän, i den förvirring ni väckte hos mig när ni var hos mig senast så sände jag en guldring efter er. Ja, jag försökte föra mig själv, min tjänare och er bak i ljuset. Jag medger det var klandervärt av mig att med list försöka pådruga er en sak. Ni visste ej vad er. Vad ska ni tro? Säg någonting. Jag tycker synd om er. Det kan bli kärlek. Nej, nej, inte alls. Alla vet vi ju att ofta är det fienden vi ömkar. Då så, dags och le åt alltihop. Visserligen tiggerska, men ändå stolt. Och måste man bli rov är det ju bättre att falla för ett lejon än en varg. Nej. Klockan klandrar mig. Jag spiller tiden. Var inte rädd, min vän. Jag vill inte ha er. Men när er ungdom en gång fått förstånd, då får er fru en riktigt skaplig man. Får jag ingen hälsning till hertigen då? Vänta. Jag ber er berätta vad ni tänker om mig. Att ni tror ni inte är det ni är. Då tror jag det är mer också. Ja, då tror ni det. För jag är inte det jag är. Och jag ville ni vore den jag ville. Någonting bättre än jag är. Gärna det, min fröken, för nu är jag er narr. Oh, vad det kläder honom underbart med det drag av trots och hån kring munnen. Oh, svartaste skuld avslöjas ej så snart som hemlig kärlek, ty den lyser klart. Åh, Cesario, vid vårens späda blom, vid ära, sanning, vid min jungfrudom. Min kärlek är så stor trots ditt förakt, att inga själ av mitt förnuft har makt att dölja det. Tänk ej mig själv som så, att den som friar själv kan du förmå. Nej, tänk, vunnen kärlek är sin egen lön, men kärlek given fritt är än mer skön. Hör, vid min ungdoms oskuld dyrt jag svär. En enda tro jag i mitt hjärta bär. Och den kan jag ej skänka någon kvinna. Jag själv förblir mitt hjärtas härskarinna. Min herres tårar ska jag aldrig mer beklaga här. Låt mig nu gå, jag ber.
Men kom igen. Du kanske kan förmå mig lyssna till din herres bön ändå. Ja, men dina fel, kära Ettersson, dina fel. Vad är det som hänt, Bernt? Såg du själv för bövlen? Hur hon fjäskade för den här hattigen speciellt. Mycket mer än hon någonsin har gjort för mig. Såg hon att du såg lika tydligt som jag ser er, så det är så. Betyder det att det är er hon älskar? Är ni oförskämd också? Tror ni att jag är klen bakom pannbenet? Hon fjäskar för den där unge mannen i er åsyn. För att ruska om er. Få ert blod och rusa i ert hjärta och banka. För att ni skulle lägga an på henne och sen täppa till truten på den där slyngen med några eleganta kvickheter. Det var det hon förväntade sig. Men ni fallerade. Ni grep inte det gyllene tillfället när det bjöds. Och har nu sjunkit mycket lågt i nådiga frökens gunst. Och där kommer ni att bli hängande. Som lämmen på en hingst efter parning. Ifall ni inte reparerar det genom något lovvärt stordåd av tapperhet eller politik. Ja, då får det bli något med tapperhet. Politik, det är det sämsta jag vet. Ja, medan då kunde man ju lika gärna varit puritan. Ja, men det är rätt, Andreas. Utmana hertigens trolösa ondhupp på duell. Stick honom både fram och bak och kors och tvärs och upp och ner och in och ut. Ja, jag fattar! Och när min systerdotter får reda på det, då kan du vara lugn. För det finns ingenting som hetsar upp en kvinna så som en brutal karl. Menar du det? Mm. Det är den enda utvägen, herr Andreas. Men då får någon av er överlämna utmaningen till honom då. Ja, men gå och skriv så stridslystet du kan. Smeda honom med all den frihet det skrivna ordet ger. Duva honom ett par, tre gånger, det skadar inte. Och fyll pappret med lögner så ofta du kan. Skynda på! Hej! Så mycket galla som möjligt i bläcket. Då spelar ingen roll att du skriver med gåspenna. Fan! Var möts vi? Vi hämtar dig på din kammare. Skynda dig! En dyrbar vän här, Tobias. Det är jag som är dyrbar, min vän. Jag har väl kostat honom ett par tusen så här långt. Det blir nog ett intressant brev vi får. Mm. Men ni tänker väl ändå inte överlämna det? Det kan du hoppa upp och sätta dig på att jag ska. Och jag tänker göra allt för att reta den där slyngen att han svarar. Och om herr Andreas skulle bli uppsprättad och ni kan hitta så mycket blod i hans lever som kan fastna på ett loppben, då ska jag käka upp resten av kadavret. Och motståndaren ser ju inte ut att lida av något större muskelmassa han heller. Här har vi lilla Gärdsmygen. Man tror inte sina ögon. Han bär sig åt som den värsta hedning och struttar omkring sina gula strumpor med strumpebanden i kors. Och vilka korsen kom. Det här måste ni bara se. Antonio, min vän. Shh. Jag ber er förlåta. Jag var inte säker här. Jag deltog igång i en strid mot hertigens galär och det på sånt sätt att grep jag nu skulle jag knappast slippa ifrån med livet. Låt ingen se er då. Nej. Nej. Det är nog säkrast det. Se här, min börs. På elefanten i stans södra utkant i Bestobo. Jag ska beställa mat.
gå ner och släcka i kunskapstörst och länge och se dem så kan vi träffas där. Er börs? Men varför det? Det kan hända när ni går och ser om ni fastnar för någon småsak som ni inte precis har råd att göra till er ägodel. Om ni vill. Hos mig era pengar är trygga. Elefanten, jag lovar. Jag har känt efter honom. Om han kommer, vad ska jag bjuda på och skänka honom? Ja, ungt folk köps lättare än hör på bönor. Oh, nu talar jag för högt. Var är Malvolio? Han är tyst och korrekt. Passar utmärkt för min stämning nu. Var är Malvolio? Han är på väg hit, nådiga fröken. Men han ser väldigt underlig ut. Jag tror nästan att han är besatt, fröken. Hur så? Yrar han? Nej, men han ser så konstigt ut. Det vore nog bäst om nådiga fröken hade någon här till hands. Om han skulle bli tokig. Gå efter honom. Tokig? Liksom jag? Om glad och tungsin tok är samma slag. Hur... står det till, Malvolio? Behagligaste varelse. Vad fnittrar ni åt? Det gäller en allvarlig sak för mig. Ja, allvarlig, fröken. Nu kunde jag också göra mina skäl att vara allvarlig alltid. Ja. De här stumpebanden hindrar blodcirkulationen något alldeles kolossalt. Men vad är det? Om du behagar en viss persons öga så är det med mig som visans och sannfärdigt säger. Behaga en är att behaga alla. Hur är det fatt? Vad är det med er? Inte smärt i själen, paskill på benen. Ja, meddelandet mottaget, älskningen uppfylld. Den graciösa handstilen känner vi allt igen. Hur skulle det vara med lite sängläge, Malvolio? Ja, visst. Sängläge. Käknos. När du vill. När du vill. Men herregud, vad fnittrar ni åt då? Vad ska de här slängkyssarna betyda? Hur är det fatt, Malvolio? Ja, va? Hörde jag något? Ja, ja, för all del. Näktergala svarar ju skator. Hur har ni mage och beter så här inför nådiga fröken? Frukta ej, högheten! Men Malvolio! Somliga föds till höghet! Men, hallå? Andra förvärvar sig den. Nu slutar vi upp med de här dumheterna. Och några påtvingas höghet. Malvolio! Kom ihåg vem som berömde dina kula strumpor och korslagda band. Nu släpper vi, släpp. Var bara modig. Din lycka är gjord om du själv vill. Om inte, fortsätt som kammarherre. Men det här är ju rena vanvettet. Förlåt, nådiga fröken. Men den unga mannen från hertigen önskar se er. Jag kommer. Maria, se till att någon tar hand om mannen genast. Säg till morbror Tobias. Ja. Titta, man börjar begripa nu. Och ingen mindre än herr Tobias ska se efter mig. Precis som i brevet. Jag har henne så på en limsticka. Ja, ja, men det är helt och hållet ett verk av Gud. Och det sista hon sa var, se till mannen. Inte Malvolio, nej, inte titta. Utan mannen. Vad kan man mer tillägga? Ingenting i världen kan tränga sig emellan mig och uppfyllelsen av mina förhoppningar. Var är han? Om så alla jävlar i helvete har pressat samman i honom så ska jag en pratstund med honom. Här är han. Hur står det till, kära människa? Tja, ni avskedade.
Jag vill njuta av min ensamhet. Så, ger en väg. Hör ni hur ihåligt en leder talar ur honom? Vad var det jag sa? Herr Tobias, nådiga fröken ber att ni ska ta hand om honom. Så, gör hon det? Nu lugnar vi ner oss, vi får lirka lite med honom. Hur står det till, Malvolio? Mår ni bra? För helvete, människan! Bekämpa djävulen nu! Väck! Så han tar i när ni talar illa om hin onde. Bara han inte har blivit förhäxad. Det får bli urinprov till kloka gumman. Första vi gör imorgon bitti. Ingenting fick hända honom för aldrig det, sa nådiga fröken. Säger du det, lilla nedbjöda? Oh. Be honom läsa sina böner, herr Tobias. Mina böner? Slina! Så, rasfandes med er allihop! Ni är lika dumma som lättfärdiga. Vi hör inte till samma värld. Så, ni kommer att hålla av mig. Jag tror jag drömmer. Inte ens på teatern skulle något sånt där kunna passera. Han har blivit alldeles galen av dina fantasier. Du får spärra in han i mörkret i källan helt enkelt. Ja, då kanske han blir tokig på riktigt. Här kommer en annan sorts knäppjök. Läs. Jag skulle vilja påstå att den är ganska så peppra. Är den så stark? Ja, det kan du lita på. Läs bara. Unge man, vem du än är så är du en skorvig rackare. Bra. Och tappert. Bli inte häpen eller förvånad varför jag kallar dig så, för jag tänker ändå inte ge dig någon skäl till det. En fin anmärkning. Jag friar från åtal också. Du kommer till fröken Olivia och hon visar sig vänlig mot dig mitt i synen på mig. Men du ljuger i din hals, det är inte för det jag utmanar dig. Ja, kort och kärnfullt och förvånansvärt intelligent, fritt. Jag ska passa på dig när du går hem. Och om du då lyckas döda mig, ja, så dödar du mig som en bo och en niding. Ja, ni håller er fortfarande inom lagens råmärke. Bravo, bravo. Farväl, och Gud förbarmar sig över en av våra själar. Han kanske förbarmar sig över min. Men jag har bättre hopp än så. Så det är bäst att du aktar dig. Din vän, allt eftersom du uppför dig mot honom. Och din svurne fiende, Andreas Blek av nosen. Jaha, vill han inte försvara sin heder efter den råsopen? Då vet han inte vad heder är för något. Jag ska med glädje sticka dig under näsan på honom. Passa på då strax. Han talar just med nådiga fröken och är snart klar. Andreas, gå och ställ dig på lur nere vid vagnslidret som en skarprättare. Och så snart du får syn på honom så dra blank på. Och svär utav bara den. För det händer ofta att en riktig svulstig svordom levererad med pondus inhöstar större framgång än det största tapperhetsprov. Kommer det bara an på att svära så ska det nog gå bra. Raska på! Ja, men jag ska framföra utmaningen muntligt istället. Och utmåla herr Andreas stora tapperhet till den grad att den unge mannen får en fasansfull föreställning om den här motståndarens raseriskicklighet och temperament. De kommer att bli så rädda för varandra, så de kommer att stirra ihjäl varandra som två basilisker. Här kommer han med nådiga fröken. Hundra! För mycket har jag talat. Och för mycket prisgett min ära åt ett stenhårt hjärta. Jag förebror mig själv för det jag sagt. Och dock, så stark och envis är min dårskap att den slår ner vart än så rimligt klander. Min herres sorg är lika tung för honom som er passion för er. Mm. Bär som ett minne denna bild. Ack jo, den är ju stum. Kan jag inte plåga er? Och lova mig, kom igen imorgon. Vad kan ni be om som jag skulle vägra om jag med ära kunde ge det? Bara en sak. Er kärlek till min herre. Kan jag ge mig ära det åt honom? Jag lovar det. Jag löser er från löften. Men ni kommer väl igen? Och frestan skön som ni. Min arma själ blev snart hans lön. Nu är det kokta fläsket stekt, unge man. Va? Ja, nu är det bara att dra blankt. Vad förolämpningen består av, det vet jag inte.
Men oändligt kränkt känner han sig din utmanare. Han lurar grym och blodtörstig på er borta vid vagnslidret. Så fram med vapnet och var kvick i reaktionerna. Angriparen är snabb, skicklig och fruktansvärd. Det måste vara ett misstag, min herre. Jag vet absolut att jag har inte kränkt en enda människa. Tyvärr förhåller det sig på det motsatta viset. Så gör er beredd om livet är kärt. Den här adelsmannen är rustad med allt vad ungdom, kraft, skicklighet och vrede kan skänka en människa. Hans ilska är så överväldigad att bara död och begravning kan ge honom tillfredsställelse. Giv hugg eller tag är hans ord. Du eller jag! Jag har hört talas om att det finns folk som börjar gräla med andra bara för att pröva deras tapperhet. Han kanske tillhör den sorten. Jag menar, jag är ingen slagskämpe. Jag går till nådiga fröken och begär eskort. Men hans heder kräver upprättelse. Till nådig fröken kommer ni inte. Om ni inte vill duellera med mig. Nej. Så framåt. Eller fram i värjan, för slåss måste ni. Ja, men gör mig då den stora tjänsten och fråga den här adelsmannen på vilket sätt jag skulle ha kränkt honom. Det måste ju ha skett helt oavsiktligt. Signor Fabian. Si. Ta hand om herrn här tills jag är tillbaka. Det är en riktig satan, tikar. Jag har aldrig någonsin mött en sån ilsken typ. Jag var tvungen att utkämpa ett par omgångar med han med värja, balja och hela balletten. Snabb som en väsla och skicklig som få. Har visst var effekt, mästare och shan av Persien. Men fy fan, då vill inte jag slåss. Ja, men det går inte att undvika. Fabian har ju full ko med att hålla honom där borta. Men jävlar! Att han var så tapper hade jag ingen aning om. Hade jag vetat det så hade jag hellre bett honom för åt helvete än att utmana honom. Övertala honom. Säg att vi glömmer alltihop. Så får han min häst. Jag ska se vad jag kan göra. Stanna här och se barskud. Sen ska jag tygla din häst. Precis som jag tyglar dig. Jag har inbillat honom att karn är en bäst. Den här är lika vätskrämd, tror han har en björn i hälarna. Han framhärdar. Nej. Därför att han svurit på det. Duellens lag, ni vet. När det gäller kränkningen så tycker han inte så mycket ord om längre. Så dra blankt nu så han slipper bryta sin hed. Och han försäkrar att han inte ska skada er. Snart avslöjar jag hur lite kar jag är. Den unge mannen är orubblig. Det gäller äran, regler är regler. Men han har svurit som adelsman och soldat att han inte ska göra illa. Så. Dust på han bara! Gode Gud att han håller ord. Skäppa! Om han tappar kontrollen. Nej, jag kan... Nej, nej, nej. Snälla. Fabian, hjälp till! Stick tillbaka era bärgjord! Har den unge mannen kränkt er så svarar jag för det. Har ni kränkt honom vill jag slåss med er. Hörrni, vem är ni? En man som vågar vad som helst utan skryt för en vän. Jaså, en sån som lägger näsan i blöt. Då ska ni gärna få slåss. Herr Tobias, hertigens vakt! Vi ses snart igen. Där är det! Gripa dem! Antonio! På hertigens befallning häktar jag er. Det är ett misstag. Nej, jag känner nog igen er, fast ni har ingen skepparmössa nu. Före bort honom, han vet han är igenkänd. Jag måste lyda. Varför var jag dum nog att söka upp er? Jag är ju nöd att be er om min börs. Och det gräver mig långt mer att jag kan hjälpa er nu än att jag själv är fast. Jag är bestört, men ta dig så hårt. Säg så, kom med nu. Säg, kan jag få en del av pengarna? Vadå för pengar, herre? För all er vänlighet mot mig nyss och för att hjälpa er i ert betryck så ska jag med glädje
Låna er det lilla som jag kan avstå i min magra börs. Här, här är jämt hälften av allt jag har. Ta emot, varsågod. Förnekar ni mig? Kan verkligen allt det jag gjort för er vara förgätet? Ordna inte nöden så att jag blir så lumpen och så låg att dra fram en efter en de tjänster jag gjort er. Tjänster? Jag har aldrig sett ert ansikte, aldrig hört er röst. Jag hatar otack mer än allting annat, mer än lön och skryt och förtal och dryckenskap och alla andra laster som behäftar oss svaga människor. Jag tror jag drömmer. Kom nu, Antonio! Nej, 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 nej. Låt mig säga ett ord till. Denna man som ni ser här framför er har jag ryckt med egna händer ur dödens käftar och hjälpt honom som vore hans bästa vän. Jag nästan tillbad honom. Jag tyckte att han såg ut att vara värd min dyrkan. Så vad rör det oss? Och kom igen nu, raska på den! Nack, det var en usel gud jag tillbad! Du har skämt ut din fagra bild, Sebastian. Naturen är bara en ful fläck. Den onda människan, hårdhjärtad fräck. Godhet är guld. Men ont i skönhet pyntat är kattguld likt av själva satan myntat! Åh, kom, bli ju vild! För bort honom! Raska på nu! Ja, ja. För bort mig. Hans vrede var så äkta, syns det mig. Som var han viss på sitt jag, är det ej. Men ack, om det var sant det mannen tror. Att man förväxlar mig med dig, min bror. Överge en vän i nöd och förneka honom. En sån ärkeknöl. Det gemenaste jag någonsin sett fegare än en hare. En kruka. En riktigt fanatisk kruka. En verkligt pyramidal kruka. Men då rusar jag efter och ger honom en riktig omgång. Ja, gör det. Bulta på honom riktigt ordentligt. Ja. Ja. Fan, det gör jag. Det här vill jag inte missa. Jag sätter vad som helst på att det inte blir något. Vill ni få mig att tro att det inte är er jag ska hämta? Sluta nu, ni verkar inte riktigt klok. Häng inte efter mig längre. Jag vet inte vad ni pratar om. Kul! Nej, visst, vi har aldrig sett så nådiga fröken har inte sänt mig för att be er komma. Och Cesario heter ni inte heller och det här är inte min näsa. Ingenting är vad det är. Lufta dina skämt någon annanstans. Du känner ju mig inte. Lufta mina skämt, ja. Så imiterar vi den fina världen för att täppa till truten på en narr. Snart, är jag rädd, talar hela vår lunsiga gamla värld så där tillgjort. Koppla av nu och var som folk. Och låt mig få veta vad jag ska lufta för norriga fröken. Ska jag lufta att du kommer? Nej, men ge dig iväg. Här har du pengar. Stannar du kvar får du betalt i en helt annan valuta. Mm, du har en frikost igen. Ja. Klokt folk som ger narrar pengar köper sig ett gott rykte till överpris. Så träffas vi en gång, min unge man. Där fick du. Ha! Och där har ni. Och där, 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 och där. Och alla galna här! Stopp och belägg alla strövvapnen ifrån er! Det här måste nådiga fröken få kännedom om. Då skulle inte jag vilja vara i vissas kläder. Nej du! Nu tar vi det lugnt, nu är det slut! Släpp honom bara! Jag ska nog komma på ett sätt. Ha! Nu vet jag! Jag stämmer honom för misshandeln. Visserligen slog jag honom först, men det hör inte hit. Jag varnar er! Inte först du lugnar ner dig helt sådär! Kommer stå dig dyrt, det lovar jag dig! Nej då! Inte först du lugnar ner dig helt! Tobias! Tobias! Släpp honom! Om du håller livet kärt. Alltid detsamma. Otacksamma djur. Du borde bo i bergens vilda hålor och inte bland hyfsat folk. Bort med oss. Jag ber dig, kära vän. Var inte ont. Iväg med er. Jag ber dig, kära vän. Låt nu din klokhet ej din harm få råda och glöm hans dumma, huvudlösa tilltag. Kom med mig, så ska jag berätta om andra dumma sträckan hittat på. Och när du hört om dem så led du åt det här. Och
Den gudsförgätningen nästan skrämde mig. Mitt hjärtas vän. Kom nu. Säg inte nej. Vad menar hon? Vart bär mig denna ström? Är jag förryckt? Är allt en dröm? Sänk fantasi, min själ i glömska ner. Är det en dröm, så låt mig drömma mer. Kom. Kan du inte göra som jag vill? Jo, det vill jag. Du sa det. Du sa det. Mössan och skägget och inbilla honom att du är pastor Topas. Ja, jag gör väl det då. Jag ska vara den första som någonsin hycklat i en sån här dräkt. Man är inte korpulent nog för ämbetet och inte heller mager nog att se ut som en lärd. Men har man rykte om sig att vara hedlig och sparsam så klingar väl det lika bra som att vara allvarsam och lärd. Gud välsigne pastor. Bonus dies, herr Tobias. Som den gamle eremiten i Prag sa till kung Gorboduks nis. Det som är, är. Sålunda är jag som varande pastorn, herr pastorn. Ty vad är det annat än det och är annat än är. Tala till honom, herre Topas. Hallå där! Guds fred i detta fängelse. Det är pastor Topas som är här för att träffa Malvolio, den besatte. Herr Topas, herr Topas, snälla herr Topas, gå till norriga fröken. Och vike hedan onde ande, hur du plågar denne man. Tänker du inte på annat än kvinnor? Herr Topas, aldrig har någon människa fått utstå en större oförrätt än jag. Snälla herr Topas, tror du att jag är galen? Men man har spärrat in mig här i ett förfärligt mörker. Till vi är dig, du orene sate. Vill du påstå att denna boning härskas av mörkret? Ja, mörkare än i helvetet, herr Topas. Ja, den har ju busbråksfönster, transparenta som en vårbäck och takfönster mot syd, syd, nord, som strålar som Ebenholts och ändå klagar över förmörkelse. Men jag är inte galen, herr Topas. Jag säger er att här är mörkt. Åh, du vilsne dåre. Det finns inte annat mörker än okunnighetens. Detta hus är mörkt som okunnigheten, och så okunnigheten var mörkare än i helvetet. Jag är inte mer galen än ni. Pröva mitt förstånd i något filosofiskt ämne. Vad är Pythagoras mening om markens fåglar? Att vår farmors själ mycket väl skulle kunna bo i en fågel. Vad anser du själv om detta? Jag har höga tankar om själen och delar inte alls hans mening. Farväl! Farväl! Bli kvar i ditt mörker! Jag kan inte anse dig för klok för du har älat dig. Och akta dig för att döda en snäppa. Då kan din farmors själ bli husvill. Farväl! Strålande pastor. Ja, mig kan man ha till mycket. Du, tala till honom med din egen röst nu och så säg mig vad du tror om honom. Jag önskar vi kunde vara av med det här spektaklet. Ja, om vi kunde släppa ut honom på ett anständigt sätt vore jag glad. För jag är nu så onåd hos min systerdotter att det inte är vettigt att driva den här leken mycket längre. Kom till mitt rum sen. Kapellet först. Hej Robin, kära Robin,
Säg mig hur din flicka mår. Fäste. Hon är gunås så vrång och tvär. Fäste. Ack, varför är hon sån? Fäste. Hon har en annan kär. Om du vill göra det för att hämta min tacksamhet, så hämta mig ljus och penna och bläck och papper, så kommer jag tacka dig hela livet, så hedersman jag är. Men Herman Vår, ja. Ja, bäste fäste. Oj, hur kommer det sig att ni gått och blivit från era sinnen? Aldrig har en människa blivit så förfärligt illa upp i handen. Jag har lika mycket mina sinnen som du, fäste. Bara lika mycket? Ja, då är ni min sant tok om ni inte är mer vid era sinnen än en narr. Snälla fäste, ett ljus och lite papper. Jag säger det, att jag är lika klok som någon annan. Om det ändå vore så. Ja, min hand är så. Snälla, skaffa bläck, papper och ljus och lämna sig det jag skrivit till nådiga fröken. Du kommer att bli rikt belönad. Ja. Säg mig nu ärligt uppriktigt. Är ni galen eller spelar ni bara? Nej, jag är inte galen. Jag är ärlig uppriktig. Tror jag. Ja, en galning tror jag inte på för jag har sett insidan på hans hjärna. Men jag ska hämta lite ljus, papper och bläck. Ja. Jag är här du. Snälla först. Jag är där du. Men tillbaks i en blink. Du ska se, jag ska ge som en glad spelevink. Med mitt svärd utav papp, halte fan och rarapp. Så till flykten han tar. Och i dansen tappar svansen. Ajus, käre far. Fäste. Jag ser ju solen. Känner luften kring mig. Och här är pärlan som jag fick av henne. Allt är en dröm. Och jag är som förtrollad. Men inte galen. Nej. Var är Antonio? Jag sökte honom nyss på elefanten. Han hade varit där men gått igen för att försöka finna mig. Och nu skulle jag allt för väl behövt hans kloka råd. Ty fast en själ och sinne säger mig att detta är en villa, fast ej vanvett. Så står jag nu så överväldigad av denna lycka stormflod utan gränser att jag knappt tror vad mina ögon ser och grälar på mitt vett som råder mig att tro på allt. Dock ej att jag är galen. Men kanske hon. Men om hon vore det. Hur kunde hon då styra hus och husfolk, avgöra saker, se att allt blir gjort med sån lugn och klok omtänksamhet som jag märkt hon gör? Men något är det som inte stämmer. Men här kommer hon. Ja. Nej, men jag har rätt fullt här hela tiden. Oh. Döm ej min broska. Om ni menar ärligt, så följ nu mig och denne fromme man bort till mitt huskapell och giv mig där, under dess helga tak och inför honom ert fasta löfte om evig tro, så mitt ängsliga, svartsjuka hjärta må vinna frid. Han har lovat tiga med dig, till dess ni önskar att det ska bli känt. Då ska vårt bröllop firas med all den ståt som hövs min börd. Nå. Svarar ni? Jag följer er och denne pater här och ska ej svika eden som jag svär. Ja, gå före, pater. Må himmelen se med välbehag på det som nu ska ske. Man kan väl få titta i brevet? Ja, om du lovar mig en sak. Vad du vill. Att du inte läser brevet. Ja, men det är ju som att kasta en sup i mun och sen inte svälja. Mm.
Hör ni till grevinnan Olivias husfolk, mina vänner? Ja, ers nåd. Vi utgör en del av hennes tillbehör. Aha. Om du underrättar norriga fröken att jag är här och jag vill tala med henne så kanske det väcker min frikostighet på nytt. Mm. Låt er frikostighet ta sig en liten lur. Jag är strax tillbaks för att väcka den. Ja, ja tack till bra, tack. Mm. Där är mannen som räddade mig. Det ansiktet minns jag allt för väl. Ers nåd, det här är den Antonio som tog er Fenix med sin last från Kreta då er brorson Titus miste benet. Beryktade pirat. Saltvattens tjuv. Hur kunde du av pur dumdristighet ge dig gapet på den fiende som gjort så mycket skada? Ers nåd. Tillåt mig skaka av de namn ni ger mig. Pirat och tjuv, det har jag aldrig varit, men väl, det tillstår jag på goda grunder. Orsinos ovän. Trolldom drog mig hit. Den otacksamme unge mannen där röt jag ur havets rytande vilda käft. Han skeppsbruten hopplöst vräktes kring. Jag skänkte honom livet och därtill hängiven vänskap utan förbehåll. För hans skull satte jag mitt liv på spel bland farorna i en fientlig stad. När så fan han råkat illa ut, då drog jag mitt svärd och grep han mig. Och han, som inte ville dela faran med mig, hade panna att förneka mig. Och till och med vägra mig den buss jag bett honom bruka som sin egen en knapp halvtimme förut. Och när kom han till stan? Idag, ersnåd. Idag. 3 månader dessförinnan har vi kamperat samma natt och dag. Och inte varit skilda åt en minut. Grevinnan kommer. Himlen stiger ner till jorden. Du måste yra, karl. 3 månader har denne man varit i min tjänst. Mer om detta strax. För bort honom! Nej, nej. Vad kan jag stå till tjänst med, ersnåd? Med undantag för din ej kan få. Hur håller ni ord, Cesario? Min fröken förtrollande Olivia. Vad svarar ni, Cesario? Ja, va? Ja. Nej. Min herre talar, då måste jag tiga. Och är det samma gamla visa? Är den lika pinsam för mitt öra som skrål efter musik? Lika hårdhjärtat. Lika ståndaktig menar väl ers höger? I vrånghet, ja. Onådigaste fröken. Och på vars karga altare min själ fåfängt offrat en så trofast hyllning som andakt någonsin brakt. Vad ska man göra? Vad helst ni önskar oss som anstår er. Ja, jag kunde ju. Hade jag hjärtat till det. Som rövan i Egypten. Inför galgen döda den älskare. Ja, en sådan vildsint svartsjukägare stänk av ädelhet. Men hör, då ni föraktar så min trohet. Och då jag vet vem jag har att tacka för att ni förvägrar mig det minsta ynne. Så lev, tyrann, med hjärta utan marmor. Men denna yngling som jag vet ni älskar och som vid Gud jag också skattar högt. Ska er grymma blick aldrig mera återse. Kom med, ung man. Hon har gjort mig hårt. Jag offrar lammet som jag älskar så. Ett korphjärta i duvas skepnad där slå. Jag mötte gärna döden i tusental. Hon blott det lindrade ert hjärtas kvar. Vart hän, Cesario? Jag följer den som mer än livet självt jag håller kär. Som är långt mer än någon kvinna är. Och är jag falsk må himlen mig då på stund som straff med sina blixtar slå. Ve mig! Så avskyvärt jag är bedragen. Vem har bedragit er? Vem har det gjort? Har du glömt allt? Har tiden gått så fort? Låt kalla prästen. Kom. Stanna. Din maka, Cesario, be dig kom. Han, kom tillbaka. Hans maka? Ja, Cesario. Nej, gej. Din fru, unge man. Nej, jag svär det. Nej. Det är blott din låga, fega fruktan som gör att du förnekar så dig själv. Mod. Mod, Cesario, ta emot din lycka. Vad den du vet du är, så är du stor som det du fruktar. Välkommen, fader. Fader, fader. Jag ber dig vid ditt heliga kall. Berätta det som just nyss hänt mellan den unge mannen här och mig. Vi hade ämnat tiga, men nu tvingar oss ödesgång att röja det i förtid. Men... Ja, nej, men ni lovade ju varandra... evig trohet. Så ja, ni bekräftar ert löfte med ja, med hand och med mun då. Ja, just det. Ja.
Ja, ni bytte ringar också, det var ju det. Och det var mer tänkt som ett synligt bevis då på den förening ni därmed ingått. Ja, eller är det en... Nej. Din falska valp. Hur ska du inte bli när årens mängd har färgat raggen grå? Och med din slughet växer med sådan fart att på eget grepp du faller snart. Ja, farväl. Behåll henne. Men akta dig. Välj ej en väg där du kan möta mig. Det snåliga svär. Låt mig. Bevara då en smula stolthet fast du ängslas så. För Guds skull, en doktor. Vad har hänt? Han har slagit upp ett sår i huvudet på mig. Och han har gett Tobias blod i skalle. Åh, Gud, hjälp mig. Jag skulle ge vad som helst för att vara hemma. Men vem har gjort det, Andreas? Hertigens flörtkula. Men lille Cesario. Feg och skiten visade sig vara djävulen själv. Nej, men där är jag ju. Titta här vad du har gjort. För ingenting! Jag har inte gjort någonting. Det var ju ni som utmanade mig på duell. Jag har inte gett er några sår. Nähe! En blodig skalle, du skiter väl i! Ja, där ser ni. Han hade inte varit så full så hade han nog klarat av er. Hur är det med er? Tjuv, det är inget att orda om. Nästa, var är doktorn någonstans? Han är full här, Tobias. Han somnade för en timme sedan. Fyllt svin är det värsta jag vet. Så hand om dem, är ni snäll. Vem kan ha gjort dem så ont? Jag ska hjälpa er, Tobias. Så kan vi bli vårdade tillsammans. Du! Hjälpa mig! Du, din åsna, din fåntratt, din fjant, din veliga sparristräng! Ni också, herr Andreas. Förlåt att jag skadat era vänner. Men om det också hjälpt min egen bror så hade jag ju måste försvara mig. Ni ser så egendomligt på mig. Ja, jag inser att jag förnärmat er. Förlåt, min kära, för alla de löften vi har gett varann. En röst. En kropp. Två personer. Ah. En optisk villa. Skapad av naturen. Antonio. Käraste Antonio, hur har dig ovissheten plågat mig när jag kunde finna dig, min vän? Är ni Sebastian? Tvivlar du på det? Nu har ni kunnat dela er i två. Vem av er är Sebastian? Står jag där? Jag har aldrig haft någon bror. Och väl inte gudars makt att vara på en gång både här och överallt. En syster har jag haft, men hon drog ner i havet blinda, vilda böljesvall. För Guds skull, säg hur ni är släkt med mig. Var kommer ni ifrån? Ett namn, er börd. Från Messalino. Och Sebastian hette min fader. Och så hette och min bror. Klädd som ni fann han sin grav i havet. Kan andan låna både kropp och kläder. Så har ni sänts för att varsla ont för oss. En ande, ja. Men klädd i samma kropp som blev en given vid min födelse. Allt annat stämmer. Vore ni blott kvinna så grät jag ut mot er kind och sa trefalt välkommen, drunknade Viola. Min fader bar ett märke i sin panna från födseln. Det gjorde också min. Min fader dog den dag då Viola just fyllde 13 år. Det minnet plånas aldrig ur min själ. Han slutade sin jordvandring just den dag min syster fyllde 13 år. Om allt som är ett hinder för vår lycka är denna mansdräkt orättmätigt buren, så slut mig i din famn. Men låt mig först ge obestridliga bevis på att jag är Viola. En skeppare i stan kan styrka det. Han räddade mitt liv och hjälpte mig att få tjänst hos denne ädle hertig. Allt som har hänt mig sedan dess har hänt inför hans höghets och den damens ögon. Och därav kom att du tog fel, Olivia. Naturen följde där sin egen drift. Du drog som jungfru till jungfrulighet. Och vid mitt liv, du har ej blivit lurad. Den man du fått är som en jungfru ren. Var lugn, min fru. Han är av edelbörd. Så är varje missförstånd uppklarat. Även jag får gott av detta skeppsbrott.
unge man. Du har 1000 gånger sagt att ingen kvinna är det så kär som jag. Och allt jag sagt svär jag på nytt. Och vill bevara varje ed i trofast hjärta. Som himlavalvet håller fast vid den eld som skiljer dag från natt. Ge mig din hand. Låt mig snart få se dig i din rätta dräkt. Den skeppare som räddade mitt liv har den. Men han sitter nu i fängelse, anklagad av Malvolio. Kammarherre i nådiga frökens tjänst. Han ska bli fri. Hämta Malvolio hit. Nu minns jag att man sagt att han blivit galen. Stackars människa. Min egen själs vanvettiga förvirring har helt fördrivit hans ur mina tankar. Hur är det med honom nu, min vän? Ja, han håller djävulen i schack så gott det nu går med tanke på hans belägenhet. Jag är snodd, jag har ett brev här som jag egentligen skulle lämna till er i morse. Men eftersom Doras epistlar inte är några evangelier så kan det ju komma på ett ut när det lämnas. Läs det. Ja, ja, det kan ju vara uppbyggligt för er att höra narr läsa Dores ord. Vid Gud, min fröken, ni har behandlat mig illa och hela världen ska få veta. Trots att ni spärrat in mig i mörker och överlämnat mig i era druckna vänners händer äger jag dock förmånen att vara lika mycket vid mina sinnens fulla bruk som er snod själv. Ja. Jag har bevarat ert eget brev som lockade mig att anta det sätt som jag lade mig till med. Med och genom vilket jag utan tvivel ska icke endast förskaffa mig själv rätt utan även eder mycken skam. Ni må tänka vad ni vill om mig. Jag lämnar vördsamt min underdånighet något lite åt sidan. Och talar så som den förrättade man jag är. Den på ett vanvettigt sätt behandlade Malvolio. Har han skrivit det där? Ja, nådiga fröken. Verkar inte skrivit av en dåre. Nej, snor. Släpp honom fri och för hit honom. Kan hertigen tänka sig att ta emot en syster istället för en hustru och besegla vänskapen med en fest som jag står för? En sån bra idé, det gör jag gärna. Ja, och er ger jag fri. Och för allt som ni har gjort mig, så emot ert eget kön och er härkomst och er ädla börd och alla kallar mig för herre. Ja, ge mig din hand. Mm. Snart ska du bli din herres härskarina. Och jag din syster. Är detta dåren? Jag är snod. Hur är det, Malvolio? Det har gjort mig orätt. Norriga fröken. Grymt orätt. Är det Malvolio? Nej. Jo, norriga fröken. På det här brevet. Kan ni förneka att det är handstil? Det här är inte min handstil. Den är mycket lik det med det, ja. Det är Marias handstil. Jag är ledsen, Malvolio. Ni har blivit utsatt för ett elaksbratt. Och när vi vet vilka det är så får ni bli både åklagare och domare. Min nådigaste fröken. Låt oss inte förstöra denna festliga dag. Jag erkänner att det var jag och herr Tobias som iscensatte det hela för att Malvolio jämt är så dryg och högfärdig mot oss andra. Herr Tobias fick Maria brevet och hon fick Tobias att gå till altaret. Visst var det ett grovt skämt, men lockar väl med till skratten till gråt när man väger förbatt. Stackars Malvolio! Jaha! Somliga föds till höghet. Andra förvärvar den och några får sig den på. Jo, jag var också med i den här komedin en snod som en viss här topaz. Men vadå? Ja, ni tror mig, fäste. Jag är inte galen. Och kommer ni ihåg det här då? Jag är förvånad över att er snod kan ha något nöje av en så enkel gynnare. Om ni inte skrattar och uppmuntrar honom så får han tunghäfta. Ja. Ja. Så befordrar tiden snurra en rättvis hämnd för allt. Jag ska hämnas på er. Slut. Ja. Han har blivit kränkt på grövsta sätt.
följa efter honom och försöka honom. Vi glömde ju få besked om skepparen. Men det är gjort. Vid tiden inne, då ska våra hjärtan högtidligen för ljuvt förbund. Ja, till dess, min vara syster. Nu lämnar vi ert hus. Ja, Antonio, det ger jag fri. Mm. Cesario. Så länge du är man är det ditt namn. Men när du snart får klädd till kvinna, blir du min brud, min kärlek. Älskar in. En gång så liten som så sjung hejsan för vän. Då tyckte man mina tjuvstrå, för till regnet regnar var eviga dag. Men när jag sen som stor levde bud, sjung hejsan för väder och vind. För strykare stängdes vart hus, för till regnet regnar viga dag. När som jag tog mig en fru och vi, sjung hejsan för väder och vind. Nådde hon för skrävlandet pe, för till regnet regnar eviga dag. Och när jag sent i Paulune blev, sjung hejsan för väder och vind. I sjögång vilten skutan då drev, för till regnet regnar eviga dag. Ja, mycket har hänt sen världen blev till. Sjung hejsan för väder. Vårt spel är slut, men om ni så vill ska vi roa er med det vareviga dag.